Fru talman, fru kommissionär, det vi ser hända i Tigray är en ofattbar tragedi, en ofattbar ondska och en ofattbar passivitet från omvärlden. Många gånger har vi sagt aldrig mer, never forget. Men lika väl i snart ett års tid ser vi hur civilbefolkningen i Tigray kallblodigt attackeras, hur våldtäkt används som vapen, hur barnsoldater skickas in i en säker död, hur svältande människor måste sälja sin kropp för att få lite mat och vatten. Enligt Human Rights Watch handlar detta om regelrätta krigsbrott. De ansvariga måste ställas till svars genom en internationell oberoende utredning. Och det är helt ofattbart att FN inte har använt sig av sin responsibility to protect-mekanism för att skydda den civila befolkningen. EU är Etiopiens största biståndsgivare. Och det förpliktigar. Vi måste använda all vår gemensamma tyngd för att omedelbart tvinga Etiopien att öppna upp Tigray för humanitär hjälp innan det är för sent. Tack för ordet.